Jag kan ta en med digitalen om du vill också försöka. Så får vi se hur det blir. Men här är det solljus. Ja. Ja, men så får jag min skugga. Se till när du ska ta, för du öppnar ju ögonen. Ett och ett. Nej, du blundade ju. Ja, jag väntade på helgen. Vi svänger på oss. Puss och kram din. Detsamma. Välkomna på olika folk som kommer hitta på. Andrea Bocelli, det blev jättebra. Jag spelade in mitt i turnén. Oh mamma. Oh mamma. Jag riskar att leva ut i hundrade år. Och när
någon gång framöver här. Vad var det? Bingolotto. Hon har fått en massa blommor. Och... SVT:s 50-årsjubileum. Någon bra jul. Jura-SVT:s? SVT:s 50-årsjubileum. Kanske inte jag kan med dem. Och hon har sett kort. Har ni trott det eller? Ja, det är utan att se det. Hur då? Utan att se det. Utan att se det. Utan att se det. Alltså, jag tycker det är så mixy pixy. Nej, men det har med mig resten att göra. Jag måste ha fått egentligen en viss period som jag måste vara tyst. I alla fall inte sjunga sådär liksom. Så vi får se. Du har fått en massa recept som jag hoppas att du kollar på då och då. Men det finns massa andra bra saker vi kan mötas på. Jag ska bara sätta ihop lite olika möten så här så att det blir jättebra nu framöver. Olika saker. Men visst var det kul att visst var det en härlig resa det här året med evigheten då. Mm. Det känns så bra faktiskt. Jag visste att vi skulle röra om vår rena, men vi ska bara bli starkare och starkare. Alltså. Det kan ni ge på. Ja. Vi ses då. Hejdå! Hejdå.